Nu går färden vidare mot Lidköping. På vägen till Lidköping kan vi höra Västgöta Bengtsson berätta om Gunnar Wennerberg, en av staden Lidköpings största och mest bemärkta söner. När vi kommer till Lidköping, punkt 4 på kartan, svänger vi till vänster in mot staden på den första större vägen som bär namnet Wennerbergsvägen. Du kan följa Västgöta Bengtssons råd och stanna för att göra ett besök vid prästgården där Gunnar Wennerberg växte upp. Annars kan du åka rakt in till torget med det säregna rådhuset. Parkera och stig ut på torget och lyssna till Västgöta Bengtsson. Ja, så närmar vi oss Lidköping. Och där blir vi strax påminna om en av stadens store män, Gunnar Wennerberg. Den första gatan vi nämligen kommer in på, den bär helt enkelt namnet Wennerbergsvägen. Vi stannar till där, precis där den korsas av Lidan, av Älva. Här ligger prästgården, som den alltid legat. Vi går innanför grinden och så går vi fram till Norra Husgaveln. På den är en minnestavla uppsatt och det läser vi nu. Till hågkomst av Gunnar Wennerberg, skalden, tondiktaren som föddes i detta hus den 2 oktober 1817 och här framlevde sin barndom, lät Gunnar Wennerbergs sällskapet på 110-årsdagen av hans födelse uppsätta denna minnestavla. Där borta, där är nu trädgården som vi ser och där står en väldig ek. Och vid dess fot så berättar två minnestavlor så här. Gunnar Wennerberg föddes i denna prästgård den 2 oktober 1817. Han planterade denna ek, årsbarn med honom själv. Där ser vi den. Titta, ska ni se. Det är väl ganska märkligt. Den planterade han alltså. Det är nästan förresten med vördnad man vandrar omkring här inne i prästgårdsträdgården. Den sköttes med sådan kärlek och omvårdnad på sin tid av mor Sara, prostinnan Sara Wennerberg. Hon skötte den med sitt eget valspråk som löd så här. Flit och skit sa det var om det ska bli bra. Och här var det på denna plats som vår så högt älskade skald och sångare Gunnar Wennerberg trampade ur barnskorna. Här växte han upp till en levnadsglad yngling för att så småningom bli en man i staten och i ämbetsverken. Men livet igenom bar han med sig minnen från hemmet, från sin robusta rätt framma mor och från sin lärde fader som inte bara blev Lidköpingsbornas präst och prost i över 40 år utan därtill docent i österländska språk och en särdeles lärd man. Föräldrarna följde sin son livet igenom med största intresse. Och särskilt mor Sara förstås. Hon drömde om att hennes pojk skulle bli något stort. Och det blev han också. Som fadern blev han docent. Och så blev han lektor. Och så blev han landshövding och ledamot av Svenska Akademin. Och vid två perioder satt Gunnar Wennerberg vid sin konungs rådsbord som ecklesiastikminister. Men som en röd tråd löper genom alla dessa höga äreställningar hans obändiga kärlek till sången och till musiken. Hans namn kommer alltid att vara knutet särskilt till studentsången, till grunten och till magistern i ord som där flammar Sirius och där Orion. Där plaskar svanen i eterns bad. För att nu inte tala om hans tonsättningar av Davids salmer.
I början på året 1901 hade Gunnar Wennerbergs livslåga börjat avta och tyna bort. Vid studentfesten i Uppsala ombads han bevekande att om möjligt infinna sig för att få mottaga den eviga ungdomens hyllning. Med sina krafter, sina samlade krafter, gjorde han det. Och det blev ett oförgätligt ögonblick för dem som då deltog. Han höll där till ett tal som blivit historiskt för sin manlighets- och skönhets skull. Det var fordomsed, yttrade han bland annat, att åt gammal förtjänt man restes en gravhög dit han bars in med alla sina dyrbarheter. I unga haven samlat och tagit vara på mina dyrbarheter, och jag tackar er därför. Högen står nu redo. Det återstår blott för den gamla att gå dit in. Jag är villig, om också ej färdig. Efter det studenterna hyllat sin egen skald i ungdomens egen stad genom att bland annat bokstavligt bära honom på sina axlar och i guldstol, kände Gunnar Wennerberg det så att han snarligen ville resa hem till sina fäders bygd, till sitt Lidköping, till Läckö. Där hölls strax efter ett stort nordiskt studentmöte framme vid slottet. Gunnar Wennerberg bor då hos sin svåger Axel Rudenskjöld på Läckö kungsgård. Det kommer nu en sista uppvaktning för studenternas egen skald att ske. Nedanför ett fönster på högra sidan och nedre våningen, där ligger han. Och genom det öppna fönstret strömmar tonerna in till den härliga salmen Dejlig är jorden. Tyst och värdigt går det sedan förbi fönstret, vinkande med sina vita mössor. Gunnar Wennerberg lyfter ett tänt ljus och för det sakta över sitt huvud. Så hälsade ungdomen sin egen skald. Så hälsade skalden ungdomen.